Hej allesammans och varmt välkomna ska ni vara till kvällens sändning av Bingolotto Express. Programmet där vi ska spela 3 bingospel, snurra på vårt högvinsthjul Expressjacken och givetvis lotta ut en mängd med extra vinster. André heter jag och det är jag som är varm hand kommer guida er genom det här programmet som utöver bingospel kommer bjuda på lite historieresa. Vi ska ta oss an åren 94 till 96. Igår pratade vi om åren 91 till 93 och vi gör det här för att vi räknar upp till vårt jubileum som går av stapeln om 18 dagar, 30-årsjubileumet. Fantastiskt roligt. Har du inte skaffat en lott så har du fortfarande en chans att göra det till ikväll. Den lottbutiken stänger om 1,5 minut ungefär. Det kostar 25 kronor och lotterna kommer fram per automatik när vi drar igång ettans bingo. Och får du då bingo i något av mina 3 spel här ikväll, då har du chans på Expressjacken. Och den gick ju inte ut igår. Av den anledningen så har den tickat upp lite grann och ni har chans på 15 000 kronor ikväll. Och håller tummarna för att det är någon av er som sitter där nu som tar hem den här vinsten. Blir det inte det så blir det 1 000 eller 2 000 kronor. Inte illa det heller. Jag vill också rita grattis till Bror som har namnsdag idag. Och jag vill också hälsa på min underbara tekniker. Och då säger jag teknikingenjör Hidalgo. Står allt bra till bort hos dig? Allt är bara bra. Och då undrar du varför jag tilltalar dig så här propert. Ja. Fram till 1967 så var det ju titlar som gällde och Bror Rexed var ju mannen som ibland sägs skapa du-reformen. Att vi plötsligt la titlarna åt sidan. Jag tänker lite extra på honom då det är hans namnsdag idag. Jag tror inte han är med oss längre dock. Så att, men vila i frid, Bror. Nu vill jag veta vad ni i chatten kommer ihåg av de underbara åren 94 till 97. Bodde ni på något speciellt ställe? Jobbade ni med något kul? Semestrade ni på någon härlig ort någonstans? Skriv det i chatten vet jag. Statagentan undrar när hon får komma till studion. Jag vet inte, men jag håller tummarna för att det är snart. Ska vi se, solen 5 fick barn och ska vi se, gifte mig på Gotland skriver Mikael. Jag föddes 97. Ja, då säger jag varmt välkommen till dig som föddes i slutet av de åren som vi kommer belysa idag. Semester i Goa i Indien. Fantastiskt, det är en plats jag aldrig har besökt. Jag hoppas jag får göra det. Jag föddes 90, skriver Sara A. Välkommen hit. Gifte mig 97, skriver Rotmos också. Vi ska nu göra det som vi är här för. Vi ska spela ettans bingo. 1 000 kronor, det är högsta vinsten. Så jag önskar er alla lycka till, för lotterna kommer nu fram automatiskt. Vi inleder kvällens första bingospel med... Gustav 48. 4-8. Vad roliga saker ni har gjort. Olof 72, 7-2. Bertil 11, 1-1. Niklas 41, 4-1. Ivar 22, 2-2. Bertil 5, en enkel femma. Gustav 50, 5-0. Olof 64, 6-4. Olof 73, 7-3. Bertil 7, en enkel 7-a. Bertil 13, 1-3. Olof 68, 6-8. Niklas 33, 3-3. Gustav 59, 5-9. Ivar 30, 3-0. Bertil 8, en enkel 8. Olof 65, 6-5. Niklas 32, 3-2. Gustav 46, 4-6. Bertil 1, en enkel 1. Niklas 31, 3-1.
Niklas 39, 3-9. Ivar 17, 1-7. Efter kvällens första paus, är du en av dem som är här för första gången, så tar vi lite pauser i våra bingospel här så att ni med fler lotter kan kika igenom dem. Och hör ni hjärtslag, då har ni 4 i rad och saknar bara det där sista numret. Och glöm inte att göra precis som Ponti 65 och skriva bingo om ni får det i chatten. Nu fortsätter vi med ettans bingo. Bertil 10, 1-0. Niklas 35, 3-5. Olof 75, 7-5. Grattis till BMA. Ivar 23, 2-3. Gustav 49, 4-9. Gustav 52, 5-2. Och både Anar och Mesnet har fått bingo. Ivar 16, 1-6. Olof 74, 7-4. Och där var ettans bingo avslutat. Grattis till alla er som fick bingo. Annemi 2 var också en av dem, och Gunsan och många fler. Grattis till er. Vi ska kika på några av er som fick bingo här. Då har vi Unag, vi har Annemi 2 och vi har Gunsan. Grattis till er. Och det var 1000 kronor som gick till Unag där, vilket är högsta vinsten i ettans bingo. Så extra stort grattis till dig. Och har ni fått bingo så har ni här också chansen på 500 kronor extra. Vi tar och kikar på vem det är som tar hem dem idag. Det är Eva L. ifrån Torsås som tar hem 500 kronor extra från ettans bingo här. Nu hörni, nu ska vi titta lite snabbt på året 1995. För det var nämligen det första året som vi hade en uppesittarkväll i Bingolotto. Och första året så gästade bland andra både Siv Malmqvist och Christer Sjögren. Och Sivan ska vi lyssna lite till på treans bingo. Vi ska göra något annat nu som en annan bingo-legend ska få presentera. Kolla här. Nu tycker jag att vi lyfter duttpennorna igen, för nu är det dags för tvåans bingo. Det är sannoliken dags för tvåans bingo. Vi gör inga duttpennor här utöver våra fingrar, och vill du dutta själv, då stänger du av autodutten uppe på kugghjulet till höger. Högsta vinsten är 2500 kronor. Lycka till, för nu drar vi igång tvåans bingo. Olof 64, 6-4. Jajamän, det var Bilund. Snyggt jobbat. Olof 75, 7-5. Bertil 10, 1-0. Gustav 53, 5-3. Gustav 57, 5-7. Niklas 36, 3-6. Ivar 23, 2-3. Niklas 40, 4-0. Bertil 8, en enkel 8. Gustav 51, 5-1. Bertil 13, 1-3. Niklas 33, 3-3. Gustav 50, 5-0. Olof 61, 6-1. Olof 71, 7-1. Niklas 44, 4-4. Bertil 12, 1-2. Grattis till Maja. Bertil 3, en enkel 3. Olof 68, 6-8. Och där tar vi kvällens andra paus. Glöm inte att skriva i chatten om ni får bingo. Det är onekligen spännande. Men jag har ett gäng nummer kvar i tvåans bingo. Vi tar och kikar på nästa redan nu.
Bertil 15, etta, femma. Mikael L har fått bingo, grattis. Bertil 2, en tvåa. Niklas 42, fyra, tvåa. Niklas 45, fyra, femma. Bertil 11, etta, etta. Ivar 24, tvåa, fyra. Ivar 29, tvåa, nia. Och där gör gånggången i tvåans bingospel. Grattis till alla er som fick det. Sanni fick bingo och Anar fick bingo och Slösa fick bingo och många, många fler. Vi tar och kikar på några av er här. Då har vi vinnare ifrån Arlöv, Göteborg, Uttran och Piteå. Stort grattis till er. Och det är också en av er här som fått bingo i tvåans bingo som förutom chans på expressjacken nu har chansen på 500 kronor extra. Pengarna går till Anneli E. ifrån Harbo. Stort grattis till dig. Nu, går vänner, ska ni ta upp eran chatt för det här kommer gå undan. Tre årtal ska vi minnas tillbaka och jag kommer ställa tre ganska svåra frågor idag. Så det gäller att ni är snabba här och det är bara för glädjes skull. Vi börjar med 1994. Sverige tar bronsmedalj i fotbolls-VM. Första avsnittet av tv-serien Tre Kronor sänds och popgruppen GES gör succé i Sverige. Men vad heter egentligen Orup i förnamn? Vad är hans riktiga namn? Passa på och skriv. Thomas ser jag här. Vi ska se vem som var snabbast. Åh, om det var solen, det vet jag inte. Men det är riktigt snabba. Thomas är helt rätt svar. Bra jobbat. Vi går vidare till 95. Sverige blir medlemmar i EU. Och Mona Sahlin köper Toblerone. Och en kvinnlig golfare vinner Women's US Open för andra året i rad. Men vad hette denna stjärnan på golfbanan? Och här ser jag att Kristoffer A är snabbast. Det är ju Annika och ni fyller på med Annika Sörenstam här. Ni är så bra. Då går vi till 96. Mysteriet på Greveholm, det är våran julkalender. Eva Dahlgren och Eva Attling, de ingår registrerat äktenskap. Och en känd äventyrare blir första svensk att bestiga Mount Everest. Men vad hette han? Ni är så snabba. Vi ska se om ni kommer ihåg vad äventyraren... Och det var Olydia som var snabbast och det är Kropp, det är ju Göran Kropp som besteg Mount Everest, den första svenska att göra så. Jag berättade tidigare om Siv Malmqvist som gästade oss 95 på uppesittarkvällen och vi lyssnar på hennes Regnet det bara öser ner när vi nu tar oss an treans bingo. Kvällens sista bingo där du har chans på 5000 kronor. Lycka till nu så drar vi igång. Niklas 39, trea, nia, blir första numret i treans bingo. Ivar 24, tvåa, fyra. Bertil 8, enkel 8. Gustav 59, femma, nia, vad bra ni var på de här frågorna. Gustav 51, femma, etta. Bertil 14, etta, fyra. Ivar 30, trea, nolla. Olof 75, sjua, femma. Gustav 54, femma, fyra. Olof 73, sjua, trea. Gustav 48, 4, 8. Olof 72, 7, 2. Olof 66, 6, 6. Niklas 36, 3, 6. Olof 69, 6, 9. Ivar 16, etta, sexa. Ivar 25, tvåa, femma. Gustav 47, fyra, sjua.
Ivar 27, 2, 7. Det kommer bingovinnare i chatten också. Bertil 15 fortsätter vi med. 1, 5. Bertil 1, en enkel 1. Och här tar vi kvällens sista paus. Nu är det bara några nummer kvar. Jag håller tummarna för er alla att det är din tur att skriva bingo. Vi fortsätter med treans bingo. Bertil 3, en enkel 3. Olof 63, 6a, 3a. Ivar 19, 1a, 9a. Björnhult har fått bingo här också, grattis till dig. Bertil 5, en enkel 5a. Bertil 11, 1a, 1a. Ivar 21, 2a, 1a. Gustav 60, 6a, 0a. Och där gör gånggången för sista gången ikväll. Många, många bingovinnare ser jag i chatten. Grattis till alla er. Var du inte en av dem som fick bingo så är det ju fem av er som vinner varsin ny lott efter vi har snurrat på expressjacken. Men först tar vi och kikar på några av er som fick bingo här i treans bingo. Då har vi Staby, vi har Schacken, vi har Hans S, Agnes B och Anna Birgit. Grattis till alla er. Och har ni fått bingo i något av mina tre bingospel här ikväll, då har ni ju chansen på expressjacken och den ska vi snurra på nu. Ja, den har sju fält, tre vita på 1000, tre svarta på 2000 och det är rosa fältet här som har tickat upp till 15 000. Ni som har fått bingo har chansen. Jag drar igång. Jag jobbar med kraft här, ska vi se om vi kan snurra oss igenom årtalen hela vägen fram till jubileet. Men redan ikväll så ska vi förhoppningsvis få dela ut en härlig vinst. Oavsett om det är 1000, 2000 eller 15 000 så är det ju en härlig summa extra här. Utöver vinsten i bingospelet. Det är så spännande. Och den passerar. Men orkar den runt? Det gör den inte. Men den stannar på en underbar vinst. 2000 kronor är det som går till en av er. Och vi ser vem vinnaren är. Och det är Jonas K. ifrån Huddinge. Grattis till dig Jonas. 2000 kronor utöver det som du har vunnit i bingospelen här kommer att sättas in på ditt spelkonto efter sändningen. Grattis igen. Det här betyder ju att imorgon när min goda vän och kollega Annika står här så adderar vi 5000 till och ni har chans på 20 000 kronor. Ni fem som vinner varsin lott till denna sändning eller till en sändning längre fram, ni är. Vi har Cirka S från Göteborg, Jano 73, Stenungsund, Lovelin. Och vi har David S, Göteborg där också. Mikael L från Agnesberg. Det var Västra Frölunda på Lavlin där. Grattis till er! Och skaffar ni en lott till imorgon, då ska ni få se till att gnugga minnesknölarna och se vad ni kommer ihåg av årtalen 97-99. Tack så hemskt mycket för idag, Majra. Tack själv. Vad rolig kväll vi har haft. Jätteroligt. Verkligen. Och bra jobbat chatten med våra luriga frågor här också. Glöm inte att överskottet i vanlig ordning går till Svenskt Föreningsliv. Ta hand om er så ses vi snart igen. Hej då!